Visa hur man tar ner teamlocket. Leader Arlo. Det är Maui som vanligt. Det skillnade de två andra. Gäller så snabbt som möjligt. Short attack innan. Så är det. Short attack som gäller. Få ner han två sköld. Annars det är omöjligt att ta innan honom. Jag testar de flesta Pokémon. Machamp eller Fighting. Mot Maui är den bästa. Resten dör snabbt. Hinner inte få ner han själv också. Så stor rekommenderar Haya eller Machamp mot Maui. Sen det beror på vad han har för andra Pokémon. I det här fallet så har han Charizard, då är det vatten som gäller. Men du måste ha surf, inte... Eller försök, skulle någon han dör direkt. Han dör direkt. Sista är draken. Antingen du använder draken eller is. Nej, han är inte med. Eller han skulle ha dött där. Och jag inte än använder mig själv. Snälla. Kom igen! Där satt den, där dog han direkt. Så enkelt var det. Så fort du hittar rätt Pokémon, så enkelt var det. Där har ni hur man tar ner Arlo. Vi ska se vad är det jag får. Jag tror det är Maui. Skillnade! Mata alltid ananas. Så att man brukar alltid fånga det här. Enkelt. Nej! Kasta för att sen. Ja tack! Ja tack då! Nej, ja tack vi kastar. Så enkelt var det. Alltid vänta till han ja tack sen du kastar. Om man brukar få den också, så är alltid ananas. Vi ska se hur bra den är. Skräp ska visa vädret. Vädret, det spelar är soligt. Okej, tack för att ni kollade.